God morgon you guys. Jag har precis lämnat barnen. Och det är första gången på vad som känns 3 veckor som jag är mysklädd idag. Det har liksom varit klackar och väldigt uppstyrda kläder de senaste dagarna. Eller veckorna. Och idag kände jag att jag behövde en lugn dag och outfit. Och idag blir det en liten tipsvlogg faktiskt. För att det är så många som har frågat om min hud- och hårrutin just nu. Alltså för jag är ju... Mamma, jag vill inte skryta, men jag har fått så långt hår, det är helt sjukt. Jag har inte heller varit hos frisören sedan i början på juni. Så jag tänker när vi kommer hem från kontoret så ska ni få ta del av mina absoluta favoritprodukter. När det kommer till både hud och hår. Men ni ska framförallt först få bara hänga med på en dag på kontoret. För det är en spännande dag idag. Idag går ju vi ut med att vi lanserar Totin. It's been a few weeks of craziness. Jag kommer liksom inte dra liksom, eller vad heter det, tjoa eller simma innan liksom allt är gjort. Och det är ju liksom fredag idag, vi lanserar på söndag. Idag går vi liksom ut med att vi lanserar på söndag. Så att jag kommer liksom inte ta ut någon lycka i förskott. Men jag hoppas att det här går vägen nu. Det är ju första gången jag gör något sånt här. Så att det är klart att det liksom är tufft. Och man vet inte vad man har för motgångar förrän man möter dem. Men med det sagt ska vi sätta oss i min nya favoritbil. Åka in till jobbet. Nu ska vi se vilken. Och här har vi henne. Alltså, jag vet att jag hatade den här bilen först. Men jag har verkligen lärt mig att älska den. Och det är också så här, alltså den är vibe på något sätt. Jag sätter mig här, sätter på en god spellista. Och så har jag det väldigt trevligt. Alltså absolut, det känns lite som att jag kör en traktor. Men ja, jag kommer ju aldrig erkänna det här för Buster. Men att jag liksom faktiskt gillar den nu. Jag tycker också jag liksom med vinterkläder och allt. Alltså jag vibar den. Outfitmässigt också. Gud, ska vi se här att vi har allt. Nu har vi alltså en banan för jag blir väldigt hungrig. Startar vi igång med den. Ska vi lyssna på lite julmusik för att få lite feeling. Plats. Jag är först ut på kontoret idag, vilket känns lite skönt. Jag älskar faktiskt att vara här först av alla. Och typ få starta i lugn och ro. Jag köpte ju också en julgran igår. Men jag glömde julgransfoten så att Victor kommer med den. Den där, för vi har ett event här. Ja, nu när du kollar på den här vloggen så är det ikväll. Så har vi ett event för då Totin, reklam för mitt varumärke. För vårt första släpp som var i söndags. Som är alla de här satin morgonrockarna. En otrolig pyjamas. Och så har vi liksom, alltså de här byarna och trosorna är så fucking snygga. Och det är så snyggt. Jag ska bli juldrink imorgon. Och då tänkte jag liksom, antingen så har jag hela pyjamasen med klackar. Eller så kör jag liksom ett par kostymbyxor, den blåa satinskjortan och så den blåa bhn så att den sticker ut under. Jättesnyggt. Ni ska få se allting på sen också såklart. Gud, vill ni se kaffan? Jag kommer göra en total liksom kontorsview till er när allt är klart. För det är ju liksom lite små grejer. Men kolla vad fint. Jag måste beställa ett bord dit. Men då ska vi se här. Ska vi tända till lite. Vi har en otrolig kollektion då som lanseras på söndag. Som innehåller lite av de här plaggen som ni har skymtat på min YouTube på senaste. Det är det mest otroliga materialet som jag har varit med om. Alltså det är så skönt, det är så slithålligt. Alltså jag har använt mina dag ut dag in. De klarar allt. Alltså och sitter så fint i taupe och vitt. Och även lite mer godbitar. Men jag tänker att jag kan visa det senare. För nu vill jag verkligen komma igång med jobbet. Idag står ju då på listan att vi måste preppa allt inför lansering. Och det är ju så mycket grejer som är liksom, som man kommer på för varje dag. Att så här, vi måste se att vi har alla nyhetsbrev. Vi måste se att allt på hemsidan är perfekt. Vi har kollat igenom det så många gånger.
Vi måste alltså bara kolla igenom alla bilder, allt vi har, vad som ska ut vart. Jag behöver spela in det sista jag behöver. Så att vi har lite att göra. Då ska vi se. Jag älskar också nu att jag har... Det här blocket fick jag av Josse när jag fyllde år. Och jag sparade det tills vi skulle flytta in på kontoret. Så det här är mitt lilla anteckningsblock. Jag längtar också tills att jag är liksom helt... Alltså att allt är i sin ordning. För just nu har vi liksom inte haft tid att bara fixa liksom det som behövs. Typ lite papperskorgar och sånt. Sätta upp alla... Det är liksom en stash med massa produkter. För att så här, ifall jag vill sminka av mig här. Eller om jag behöver sminka på mig eller så. Men nu ligger allt bara huller och buller. Så jag vill verkligen städa upp. Men jag tänker att jag gör det efter eventet. Eventet kommer ju bli också så fint. Tanken är att vi ska tömma hela mitt rum. Och så har vi hyrt in bord och stolar. Så ska vi göra liksom som en... Alltså det kommer bli så fint. Alltså verkligen bara... Massa tända ljus och allting. Då ska vi se här. Bort att jag skulle spela in saker idag, så nu måste jag fixa mitt hår. När jag ändå ska tipsa om saker då, så kan jag verkligen tipsa om Iomi kanske heter det. Adam Lukas hårvårdsmärke. Det här är liksom då en Heat Protector, Volume Mist, lite allt i allo som jag förstått det. Och den är svintrevlig. Här är Viktor. Han ska fixa gran. Vad ska jag såga? Nej, vad har du ingen hår för det? Du jobbar ju hårt. Oj. Vänta, ska jag... Det är blommorna va? Ja. Är det över? Ja. Oj. Nej, inte jag heller. Men det är därför man har Viktor. Okej, ska jag kolla nu att den är i... Foten. Oj. Oj. Fan vad den hårar. Eller Vargar. Hårar är hundar. Okej. Du. Kolla vad fint det blev. Det här kommer ju vara otroligt till eventet. Så ska vi bara ha lite belysning. Tack och hej då. Drar du nu? Ja, det tog jag med. Jag inte du skulle hjälpa mig att jobba. Men vadå? Hämta kaffe och sånt. Nej, skoj. Ja, Hej då. Oj, ja, jag tar hand om det. Hej då. Så, nu har även Lova och Alice kommit. Julgranen är på plats. Och nu ska vi göra det sista inför att vi då inte går live nu klockan 12. Men det känns som att vi går live nu klockan 12. Men du har ju berättat i måndags har jag hört. Ja, men man får väl ge folk en liten... Jag sa inte vad vi hette. Nej, jag vet. Nej, men det känns ju som att vi går live eftersom att det liksom är en ny lansering. Liksom. Okej, jag är så nervös. Men vi har så mycket att göra inför det. Så att jag är också lite så 10 på andetag. Men här har vi det mysigt. Väldigt mysigt. Väldigt mysigt. God stämning. Börjar jag bli lite nervös. Vi har precis gått igenom... Alltså det är också så mycket som händer på samma gång. Det är liksom... Alla nya lanseringar och allt sånt. Och så samtidigt ska man liksom ha full fokus på det här. Men nu har vi liksom gått igenom... vi har inte ens gått igenom hemsidan för typ 4:e gången. Men det ska vi göra. Det är 1 timme tills vi går ut med det här. Och det känns typ ännu mer nervös nu. För man vet att saker... Panik, ja, att saker och ting kan fucka liksom. Jag har jättemycket panik. Jag har jätteångest att jag ska gå och fixa naglarna vid 13. Varför ska du göra det? Men för jag tappade också en igår när jag bar julgran. Man måste ju också vara snygg när man lanserar saker. Jag hade också ett barr på läppen, vill jag säga. Varför har ingen sagt något? Uppenbarligen för att jag inte har sett det.
Där har det suttit. Nu håller vi på med lite sista minuten jobb, men jag måste ju visa er. Alltså, men vi har fått en perfekta, alltså ivory, vad säger man, benvit typ. Pearl white till Alice där. Och det är ju alltså den här morgonrocken. Alltså otroligt material. Alltså det är så skönt mot kroppen. Jag tycker att det ser så lyxigt ut. Perfekt längd. Älskar också att armarna faller ut så här. Och sen har vi ju då vår balkonett BH som är så fin att ha till. Också fint då att ha den så att den sticker ut under ett plagg. Och sen, det känns som att det blir lite OnlyFans här. Men våra V-shaped trosor. Och vi har ju, ja, ni vet ju att jag har gjort ett kejsarsnitt. Så att de här är liksom också satta för att man inte ska visa ärren då med kejsarsnitt. För det tycker jag också att jag har haft svårt att hitta trosor då som har den här formen. Men som inte visar halva snippan. För det känner jag, det finns inte. Ja. Och det här kommer ju då också i min absoluta favoritfärg just nu. Och det är navy. Varför jag valde att göra navy var för att det ska liksom hålla genom säsonger. Det känns inte som att den är så här bunden till en viss årstid, vilket jag älskar. Sen så släpps den även i PJ. Jag har liksom aldrig varit med om ett par byxor som ger alltså så fin silhuett. De är liksom gjorda perfekta så att de inte ska gå ihop så att det ser ut som en långkjol. För det vet jag har en sån icke, jag har inte hittat ett par byxor som inte liksom går ihop så att det bara blir massa tyg. Man får så långa och fina ben. Och så har den dragsko i midjan. Du kan både ha high waist, low waist. Otroligt. Och till det var det här jag pratade om då, som att jag eventuellt ska på juldrinken med ett par klackisar. Men då med såklart navy BH till. Men för det här är då liksom funkar både som pyjamas, men också om man vill klä upp sig. Också fint att ha liksom en tjocktröja över och ett par klackar. Lite smycken. Nej, men den är så fin och kolla liksom på armarna. Det som också är det bästa, vilket var typ också en av de viktigaste sakerna för mig. När jag går hemma då vill jag se lyxig ut, men med zero effort. Alltså jag kommer inte stå och steama plagg. Jag vill ta dem ur min låda så. Och så vill jag ta på dem och så vill jag se lyxig ut. Så det här skrynklar inte. Alltså det är, förlåt, men också fickorna. Perfekta. Och det här lanserades då i söndags. Så ja. In och shoppa. Jag är så nöjd, jag tror inte ni förstår. Det har liksom också tagit så lång tid att ta fram det här. Och så jag har verkligen liksom stor respekt för modeindustrin, vill jag faktiskt säga. För att det är inte lätt. Men jag tycker att så här, vi har haft is i magen och inte stressat framåt. Och resultatet är otroligt. Så in på Totin och shoppa. Nu måste jag fortsätta fokusera. För att vi ska liksom gå ut med det här nu om hur mycket klockan? 10 minuter är utstressad. Om 10 minuter? Shit. Nu jävlar. Okej, dela. I'm so stressed. Nej, jag la upp det på Totin. Nej, Fan. men vad fan. Okej hörni, videon är live. Jag har precis köpt ett par nya solglasögon som jag älskar. Från ISL. Som jag hittade på Minto. Heter de Minto? Och nu, mitt hjärta går fortfarande 180. Så att jag vet liksom inte riktigt hur jag ska göra här. Men nu ska jag fixa naglarna hos älskade Arda. Jag är så glad att hon är typ, alltså precis i närheten av mitt kontor också. Så att jag har alltså 1 minut dit och det gör mig lycklig. Men visst var solglasögonen fina? Alltså jag tror jag älskar dem. Jag har liksom inte riktigt sett dem på mig. Jag har inte kollat mig i spegeln utan jag ryckte av prislappen. Gud. Skakig. Och där kom solen fram och hit in ska jag.
Så vi körde på röda. Jävlar vilken snygg färg. Otroliga. Alltså. Jul. Christmas nails. We're done. Ska svepa sista min kaffe. Gud, naglarna blir verkligen så fina. Aida är alltså otrolig. Hon får det att se så bra ut och det håller så länge. Det var liksom 5 veckor sedan sist jag gjorde. Jag ska tipsa om mina absoluta favoritprodukter. När det kommer till hår, smink. Jag tänkte faktiskt blanda in kropp också. Jag börjar faktiskt med alla hårprodukter. För att det känns ju som att ni är så många som frågar hur jag har fått mitt hår att växa så mycket. Och det jag skulle verkligen vilja säga att så här. Ett så har jag hittat produkter som passar för mig. Som jag tycker är svinbra. Och jag är verkligen noga att ta hand om mitt hår. Jag duschar 1 gång i veckan. Den här veckan blev det dock 2 gånger. Skäms om mig. Och min absoluta favoritserie är den här. Det här är då reklam för jag jobbar ju med Kerastase. Men Kerastase Genesis serie. Så att det här schampot och balsamet är otroligt. Och sen så kör jag inpackning ibland. Jag älskar dock, jag har ju deras silverschampo som jag kör ibland när jag känner att mitt hår går lite mot rödare. Och om jag skulle få rekommendera en till serie så är det deras Gloss Absolut heter de. Och när jag duschar kroppen, också reklam för jag jobbar med Makom. Jag älskar faktiskt legit alla jag jobbar med. Så att den här är en lifesaver. Alltså jag är annars så, alltså jag blir lite kliig, lite torr. Och jag tycker den här är otrolig. Alltså jag har den här och så skrubbar jag typ kroppen nästan 1 gång i veckan i vintertid. Bara för att känna att jag får ett nytt lager. Där har vi ju lite hår. Och sen så då sminkborttagning. Så älskar jag den här. Det är Biodance Collagen Cleansing Oil. Och jag gillar ju alltså produkter som 1 inte svider i ögonen. Och 2 som bara glider på så lätt. Och det känns som att allt smink bara går av så lätt. Det är liksom, sminkborttagningen ska inte vara så jobbig för då hatar jag att göra den. Så jag får liksom inte svida i ögonen. Jag känner också att den här ger mig liksom lite. Alltså den torkar inte ut. Min hud blir liksom inte kliig efteråt. Alltså jag hatar det här. Jag har ju liksom då handdukar som är här för att det ska vara fint. Och sen har jag handdukar här under ofta som jag brukar tvätta ansiktet med. Just för att man inte ska använda det som hänger framme så fint. Men nu fick det bli så. Och då har vi lite mascara kvar. Och då tar jag, den här tycker jag är trevlig, Garniers Micellar Cleansing Water. Okej hörni. Och jag såg det nu när jag ändå kollar in i kameran. För att jag är ju rätt brun. Men liksom lagom brun. Och det skulle jag verkligen vilja tipsa om är ju att den här Diors. Alltså den är otrolig. Den min är fan nästan slut. Panik. Jag måste beställa mer. Dior Solar. Den här är liksom gradual och blir otrolig. Det finns liksom ingen risk att man blir fläckig. Jag tog en annan brunt och sol som ni ser på mina händer. Som var så mörk så att jag blev liksom fläckig. Men den här, det misslyckas typ aldrig. Alltså jag tog ändå på precis innan jag skulle gå och lägga mig igår. Och klädde på mig. Och gick och la mig. Alltså direkt. Och då, det brukar ju vara liksom receptet för en disaster. Men det blev så bra. Okej, så vi har tipsat om shampoo, balsam, min favoritbrun och sol, sminkborttagning. Och nu kommer vi till det roligare. Alltså den här lilla göttelådan som är här. Alltså när jag ändå har er i den här höjden. Så kan det ju vara så att jag har på mig en BH från Totin. Alltså den här är otrolig. Den kommer i svart och nude. Och alltså det är en vanlig bygel-BH utan push-up. Alltså den är inte vadderad. Men man får så snygga tuttar i den. Alltså den är också perfekt skuren. Så att jag kan liksom ha den under linnen utan att den syns. Eller utan att den sticker fram. Det spelar liksom ingen roll. Plus att man får en jättefin, enligt mig, klyfta. Men okej, mina absoluta favoritprodukter när det kommer till ansiktet. Först ut så har vi ju de här maskerna. Och jag vet att ni hade lite frågor. Eller lite mer specifika frågor just om det här. Vilken är den bästa Biodance-masken och vad är alla till för?
Jag har ju innan faktiskt bara kört den här. Den är hydrating, pore minimizing and firming. Jag har liksom inte hunnit testa de här andra så pass länge så att jag vet vad grejen är. Men som jag sa i min senaste vlogg så använde jag den här gula och den gav ett sjukt glow. Jag älskar de här. Det är verkligen som att alltså, du ger huden en boost. Så att när du vaknar, alltså du behöver liksom ingen smink, du behöver ingenting utan huden is glowing. Så jag älskar de här. Jag har inte testat den gröna än. Jo, det har jag visst gjort. Den var bra. Jag märker liksom inte jättestor skillnad beroende på någon av dem. Men det är den blåa som är soothing, moisturizing and nurturing. Så den här tror jag är väldigt bra om man är torr. Och sen har du den gula som är för dark spot care, improving dullness och even skin tone. Det känns som man behöver det under vintertid. Och den här var ju hydrating, polarizing, firming. Calming, purifying and refreshing. Otroliga. Och jag vill också ge ett stort tips när ni väl håller på och ska få glow. R-Solution, alltså Tullys märke på rakhyvlar. Alltså att raka ansiktet. Jag vet att jag inte var, alltså jag har inte tänkt på det innan. Men det gör så stor skillnad. Alltså sminket sätter sig på en helt ny nivå. Den är liksom, alltså det är verkligen bara fester, vilket är otroligt. Okej, vi börjar med en grej som jag tycker är så här. Den här borde alla hemma för att den här funkar ju, alltså enligt mig och vad jag har läst på så funkar den här verkligen för många hudtyper. Den är liksom, det är inte så parfymerad, alltså det är inte så mycket aktiva produkter, inget sånt. Och det är den här La Roche-Posay Cicaplast. Den här liksom, när du är torr, släng på den, otrolig. Jag är också ett stort fan av Mantle. Så att The Face Jelly Mask har vi här. The Green Mask, så bra. The Dream Mask. Och sen så har jag en rosa mask, men den är inte här nu. Den är också jättebra. Jag älskar även Rhodes Glazed Milk. Här hade jag ny, här är en gammal. Den här är så trevlig. Den här brukar jag typ egentligen mest använda på sommaren innan jag ska sminka mig. När typ min Veleda Skin Food är alltså att det blir för tjockt liksom. Så det här är så trevligt. Och den här lilla jäveln använder jag då mest vintertid. Och den är också svinbra för du får ett så otroligt glow av den. Och den är verkligen så här tjock, härlig, lägger sig liksom lite som ett filter på ansiktet. Och det är en helt vanlig, alltså rich intense skincare for face or body. Så den går jag att använda på hela kroppen, men jag använder den till ansiktet. Innan smink då. Biodance Collagen Gel Toner Pads. Nu har jag tappat den här lilla spalten. Men det är liksom en pad som ser ut så här. Och tar den bara i ansiktet så här. Nu ska jag ju givetvis inte göra den här ordningen, så att nu försvann ju det road jag hade tagit på. Men den här är så trevlig. Must have. Not nice to have, it's must have. För kroppen då. Jag älskar den här kombon. Då tar jag först Bioil över hela kroppen. Otroligt. Och så avslutar jag med den här. Den här är också dryg, håller länge. Alltså luktar gott. Och så här. Jag anser inte att jag använder så aktiva produkter. Och jag tycker inte att det behövs, utan min mening är mer att så här, jag kör typ lite mer så här ansiktsbehandlingar hos mamma eller så, som är kanske lite mer en PRX-behandling som är mycket syra eller mycket sånt som svider och så. Men sen då gör jag det lite då och då för att sen hemma bara använda så himla liksom icke-aktiva produkter. För jag anser liksom inte att min hud just behöver det, utan min hud känns som att den mår bäst av inte så aktiva. Men i och för sig har jag ju dock den här kombon. Och då använder jag inte den här varje dag. Men typ när jag känner att så här, jag behöver ett extra glow. Reklam för Ako. Så är Glow Booster Day and Night Serum, vitamin C. Och den här innehåller ju syra då. Och även Glow Exfoliant, AA-syra. Och jag tycker att det här behöver, alltså nu var det typ så här, vad kan det vara? 3 månader sedan jag var på en ansiktsbehandling. Och då tycker jag att det är lite trevligt att typ köra som en ansiktsbehandling hemma. Så att jag typ så här pilar ansiktet, jag liksom tar på det här
det blir liksom, ja men det blir lite som en behandling. Men jag använder inte de här dagligen då, skulle jag vilja säga. Vad mer har vi? Alltså, hur många produkter kan man tipsa om? För jag älskar också Summer Fridays. De brukar ofta ha när jag reser. Jag har också den då i en liten förpackning. Jag tycker de är verkligen snälla. Snälla mot huden och otroliga. Snigelsem. Alltså det var inte så länge sedan jag använde det. Men jag älskar snigelsem. Det är också lite så här nice känsla på huden. Att det blir liksom som ett lager med glow som sen åker in. Och jag skulle säga, jag har tagit min hudvård nu på så stort, lika stort allvar som min hårvård. Och det gör verkligen så stor skillnad. Alltså jag var ju en dark tid när jag typ sket i att också sminka av mig på kvällarna. För att jag var så här, nej men nu ska jag må piss. Alltså tro fan att man märker skillnad nu när jag bara äntligen börjar må bra och känna det i kroppen eller i huden. Jag har lite mer grejer jag ska tipsa om där nere som är lite mer en del av min kvällsrutin. Så jag tänker bara att jag ska slänga på mig mjukiskläder och sen så går vi ner då och tittar. Så hörni, bytt om till mjukiskläder och här är då också Totin. Alltså jag är så glad. Ni har ju sett mig glida omkring i de här sätten rätt länge nu. Och det har ju varit i liksom massa olika färger. Det har ju bara varit samples. Så att kanske tar in dem, vem vet. Men det här är i alla fall en färg som släpps. Och det är alltså den otroligaste, mysigaste färgen. Alltså vad ska man säga, tåpfärgad. Alltså den är grayish. Jättefin är den. Och alltså materialet är otroligt. Och den här toppen har liksom en inbyggd underlinne. Så att jag anser inte att jag brukar inte ha bh under. För jag tycker de håller sig på plats och flobblar inte runt tack vare den. Men alltså, kolla och så ryggen. Det här är otroligt. Alltså om ni bara kunde känna på det här materialet så hade ni dött. Alltså det här är så fint. Här ser ni lite bättre hur det ser ut. Så långa byxor, jag har dem ju nu under naveln, men du kan ju också välja att ha dem high waist för att få dem högre upp. Dragskor i midjan. En otrolig morgonrock med fickor såklart. Jag saknade verkligen mjukiskläder som också kommer med matchade linnen. För jag anser att det fanns ingenting så jag kunde verkligen ha ett helt set och känna mig så put together, utan man behövde liksom laborera och vara så här, okej, men jag har inte något bra på byxor, men vad ska jag för linne till det? Och då är skärs i olika vitt och lalla. Så det här känns så bra, jag är så nöjd. Alltså jag bor i det här, men det har ni verkligen sett, så jag tänker att jag behöver inte säga så mycket mer. Det lanseras ju då på söndag och kommer även i vitt. Och då släpps ju även de här bh:arna och de här trosorna. Gå in på Totin Underwear för att se lite mer sneak peeks på vad komma skall. Men så, då var vi igång med kvällsrutin. Om vi börjar med håret så kör jag alltid Genesis serumet. Och det är ju otroligt bra för att det blir inte fettigt. Jag märker så stor skillnad. Alltså, jag har hår där jag aldrig trodde jag skulle få hår. Mina vikar är liksom typ borta. Det är bara liksom små fläckar kvar. Och jag tror jag kommer bli av med dem om jag bara fortsätter några veckor till. Men sen kommer jag ju fortsätta med det här för att det liksom ska hållas. Och det är bara så trevligt för hårbotten. För det känns liksom som att hårbotten får en mask utan att håret blir fettigt. Sen så växlar jag lite beroende på. Antingen så sover jag med deras night mask. Eller så tar jag i lite, nu kommer jag göra det, lite av deras olja. Och så tar jag det liksom i håret. Och sen ska ni få världens lifehack. Den här från Leonites. Jag har innan sovit med deras heatless curls. Men den här är på en ny nivå. Så att jag borstar liksom igenom håret. Tar den här oljan eller night masken. För då får man liksom lite, då är liksom håret lite mer redo att formas. Och så gör jag så här. Och så sätter jag upp håret så. Så tar jag den här bollen. Jag tog ett annat fel håll. Men bollen ska vara fram.
Och nu har inte jag så långt hår än. Så jag får ju mitt hår runt en gång. Och sen tar jag en av de här tofsarna. Och fäster liksom fast där så. Och sen sover jag så här. Och då när jag vaknar upp imorgon så kommer min blow dry fortfarande vara otrolig. Och sen har vi då 2 till grejer som jag verkligen dör för. Och som jag verkligen kommit in på. Jag ska testa Sharknado, jag tror det tror jag inte. Men det är en ny så här jätteviral infraröd mask som också har kyl under ögonen. Men jag har ju använt min från Foreo i hur många år som helst. Tycker den är alltså dunder, absolut värd pengarna. Så att jag försöker använda den här 57 gånger i veckan. Jag vet att man säger typ 3-5 räcker. Men den här jäveln. This is my precious. This is my precious. Det är ju som en gua sha, men med elektriska. Man bara, gud, tar mig inte på orden. Men den sänder ju ut liksom vibrationer. Så att den är liksom så mycket mer effektiv. Och jag gör den varje morgon och upplever direkt att liksom kindbenen blir lite mer definierade. Mitt ansikte bara vaknar. Så att jag dör för den här. Och det är en Bear från Foreo. Gud, vad jag har babblat. Alltså jag vet inte ens om jag har fått med mig allting. Men jag känner att jag har tipsat om så mycket produkter. Men jag älskar att testa nytt. Och jag tycker de jag tipsar om nu, det är de jag verkligen märker skillnad av. Och jag tycker min hud, alltså den lever sitt bästa liv just nu. Trots att det liksom är vinter och absolut jag är blek och lite så mörk runt ögonen. Men min hud hade aldrig kunnat må bättre. Jag brukar alltid få knottror på vintern. Alltså så här, typ som att när kylan kommer och det blir lite så här, man får inte sol i ansiktet eller någonting. Då är det som att hela min hud blir så här, det syns inte men det känns att den är helt knottrig. Och jag har peppartorgträ inte fått det i år. Och jag vet inte om det är för att jag har så bra rutin. Och så vill jag säga att jag är så duktig på att också smörja hals och dekolletage. Så att jag ser det här som mitt ansikte. Så hörni, wow! Jag vet inte vad det blev av den här. Jag får också be om ursäkt för jag är typ lite så här extra rörig bara för att jag är typ så nervös med Totin. Eftersom att när ni ser den här har det ju fortfarande inte lanserats än. Jag älskar ju dock alltså allt. Jag är så självsäker på just det här för att jag har burit plaggen så pass länge nu så att jag dör för dem. Alltså det här är också alltså det är om det bara alltså alla som har känt på det här har sagt att det var det sjukaste de någonsin känt på. Att de aldrig upplevt någonting så mjukt. Som jag också säger, det här har jag ändå haft ett tag nu. Det klarar allt höll jag på att säga. Och det ser ut så här. Alltså när nu rekommenderar inte jag att torktumlera grejer. Men jag har ju liksom tvättat det i tvättmaskinen och torktumlat det. Tagit ut det och det är inte skrynkligt, det ser lyxigt ut direkt. Vi har tänkt på allt. I min mening så har vi tänkt på allt och jag är bara så nöjd och jag är så glad. Jag älskar hur den här färgen blev. Jag älskar det vita också, det är så fräscht. Och underkläderna är verkligen otroliga. Det finns ju mycket mer än det jag har visat. Så att om jag var er skulle jag faktiskt som jag sa gå in på Totin Underwear på Instagram och se där. För vi släpper ju en del på söndag. Hörni. Det var allt för mig. Nu ska jag tvinga Buster att hämta barnen. Jag tror också att han är hemma. För att jag kommer inte byta om från det här. Annars kommer jag gå och hämta barnen i det här. Ha en otrolig vecka nu. Så hörs vi nästa torsdag igen.